Hej, jag heter Isabella Lövin och är EU-parlamentariker för Miljöpartiet. Och jag vill prata om fiskepolitik och klimat. Först, titta på den här skylten. Det här var vad myndigheterna i Mauritanien hade kostat på sig för att skapa riskmedvetande bland fiskarna som varje dag gav sig ut i sina öppna träbåtar. Direkt från sandstranden och rakt ut i Atlanten. Skylten föreställer barn som håller i fisk. Vad jag förstår är den påminnelse om att männen är familjeförsörjare, att de inte ska ge sig ut när vädret eller strömmarna är opålitliga. De flesta kan inte läsa, så bilden är väldigt viktig. Och nästan ingen ägde en flytväst. Det har de inte råd med. Den dagen när jag träffar de här männen berättar de att veckan innan hade 2 båtar förlist vid den här stranden och 13 män drunknat. Jag pratade med Ahmed O och han berättade för mig vad så många andra fiskare i Västafrika redan berättat. Att utländska trålare tömmer kustvattnen på fisk. Och därmed tvingas de lokala fiskarna att ge sig längre och längre ut och ta större och större risker för att hitta fisk till sin försörjning. Utfiskningen har så många olika dimensioner. En är att människor berövas sin möjlighet till överlevnad och det är i sig allvarligt nog. En annan dimension är havsskövlingens konsekvenser för klimatet och det har sällan diskuterats. Hälften av koldioxiden på den här planeten lagras faktiskt i haven och till största delen i de kustnära marina ekosystemen. När människan plundrar haven på fisk eller skövlar mangroveträsk så minskas också havens förmåga att absorbera koldioxid och därmed dämpa växthuseffekten. Den globala uppvärmningen kommer ju också att påverka haven genom att de försuras. Fiskbestånd kommer att flytta på sig eller försvinna. Klimatpolitik och havspolitik hör ihop. Och vi måste hitta globala lösningar, inte minst genom EU och FN. Mina möten med Ahmed O och andra människor världen över som direkt drabbats av överfiske har gjort mig övertygad om att vi måste börja lyssna till alla de som vi delar den här planeten med. Vi har 2 viktiga val 2014, till Europaparlamentet och till riksdagen. Och inför de här valen så har Miljöpartiet som mål att minst 250 000 människor ska vara med och utforma det gröna alternativet. Mitt möte med Ahmed O var ett viktigt samtal för mig. Men vi vill ha fler samtal. Gå in på Miljöpartiets hemsida så kan du också vara med.